13 eller 2312, Eiffeltornet i Paris är ungefär 300 meter högt. Så vi har bilden där. Och vi har verkligheten. I verkligheten är det 300 meter. Vad säger du nu då? Johnny har två modeller av tornet. Ett i skala 1 till 2000. Ett till 2000. Och ett till 5000. Okej. Om jag antar att den här är centimeter då. Så vi måste omvandla 300 i centimeter. Och det vill säga att den första modellen handlar om den här då. Då har vi x i 300 meter. Och den andra modellen handlar om dessa två. Skriver jag andra modellen. Och det är 300 meter fortfarande. Men jag ska omvandla 300 meter i centimeter. Därför att modellerna brukar vara i centimeter. Okej? Okay? Så har vi 300 meter. Då vet vi att en meter är 100 centimeter. Då har vi 30 000 centimeter. Så. För att lösa nu då, det första modellen. Så har vi, om vi dividerar x med 1, så, bilden med bilden, verkligheten med verkligheten, så har vi 30 000. Dividerat med 2000. Så har vi x är lika med 30 dividerat med 2 är 15 centimeter. Centimeter, då pratar vi om centimeter. Okej. Avbildning. Okej. Då har vi andra modellen då. Så har vi x är lika med. Jag dividerar med 1. Så har vi 30 000 centimeter. Skulle kunna skriva centimeter. Dividerar med. Har vi. Skalan är 5 000. Så har vi 30 dividerat med 5. Så har vi 6 centimeter. Skillnaden är det. 15, så det här med 6. Och det här är centimeter. Då har vi 9 centimeter.